Hej Elby! Okej. Så du menar E? Du? Vi får göra det där istället. Ja, men det var Eva. Det var Eva. Det var Eva det. Ja, för det har hon pratat om förut. Ja. Och sen... Men var inte hon från Öregrund? Nej, jag får med att Eva sa. E. Eller att det var hon. Eva och Mats, de är ju födda samma år. Eva i januari. Hon jobbar ju på en någon sån här lite finare sjukvårdsklinik. Okej. Plastikkirurgi och grejer. Sitter hon och läser på där. Jag tror du går på SVT 1 eller 2. Ni kanske inte ser på det. Nej, det går inte. Ja, det gjorde det. Ja. Vem är det? Kanske som nu på sola jag bär. De säljer också. Jag går på mig är kär. 10 000 röda rosor vill jag skänka dig. Oj, jätte. Jag vill inte heller. Oj, vad kostar då? Kom med mig. Ja, vi ska gå ner här. Kom. Kolla Elvin. Ska sitta här.
sitta. Oj, jättelångt. Det är jättelångt ner. Det är jättelångt ner. Det kan inte krascha. Det kan inte krascha. Då skakar båten och backar. Ska åka igen? Så när de har dubbla kapellet. Lite kallt mamma, men jag ska hämta jackan med. Ja, verkligen. Du fryser bara, du vill ha jackan också. Ja, det vill jag. Ja, det var lite kallt nu. Man kanske skulle ha haft jackan med sig. Ja, nästan. Då säger de massan. Har vi ner den där? Filmar du mamma? Jag filmar.